Vi Teutates, det ska vi. Obelix, ut med årorna. Aj, aj, oh, nej! Elenos, ge mig styrka. Vad är det nu för fel? Du sa ju... Ja, ja, det gjorde jag. Vad ska vi göra? Miraculix behöver oss och här är vi på sjön utan åror. Åh, så detta är kapten Asterix som alltid är min dadda, va? Sån tur att jag är här. Obelix, inte för hårt nu. Hej romare, nu kommer vi. Vi har utombordare. Mer till höger, höger. Vilken hand är det? Den du står romare med. Det gör jag med bägge. De knappar in på oss. Lugn min vän, det är lätt ordnat. Kära sportsmän, lystring alla. Det är dags för det stora loppet. Kommer Oxfordia, iklädda mörka blåmärken, att hålla stånd mot Cambridgensia med sina lätt himmelsblå utgjutningar? Låt oss se. På era platser. Färdiga. Vi skulle väl önska er gentlemen från Cambridgensia bästa lyckönskningar. Det var ädelt av er. Och skulle vi vinna ger vi er självklart möjlighet till returmatch. Utmärkt. Så taler en gentleman. Inte mer än ni, sir. Go! Var var jag? Wow! Ja, grabban har lagt ihop lite. Vi tänkte du kanske behöver en sån här ifall vi råkar stöta på några galler. Det var snällt av er pojkar. Men jag lär inte behöva den. För om jag möter gallerna igen så ska jag vrida om deras nackar tills de blir som döda ankor. Och nu blir det fest för alla! Alla är välkomna! Jag älskar på dig! Finns det röd och grön gelé? Galler! Galler! Bakorna! Galler, snälla, inte idag! Det är min födelsedag! Det räcker. En social av oss.